Jolak, skripo. Felix Beimo, kungen MFF. Bra spelare, mycket bra. Braga, mycket bra svar. Braga, mycket bra svar. Pratar svenskan alltid efter dricka vatten, dricka lite vin. Ingen vatten, gubbe. Hey, he say I'm gonna miss Cholak, you know? Buffer. You're not gonna miss, bro. I'm gonna fix. Don't worry, I'm gonna fix him. Buffer, Duffer. Give me a little bit of dance. Det är många som vill ha ja då! En live podcast, vad ser ni? Svenska mästare. Vem vill ni se? Bro, you have to take away that fucking mustache, man. It's not November anymore, man. Come on, guy. Hey, give me a thumbs up if you like the mustache. To be fair, that mustache is not okay, man. You live in the fucking 80s. Bro, no shave November is not no shave no December, bro. Come on, man. Vad gör du, Sebbe, ja? Här har vi honom. Gubbar, det här är framtiden. Orör inte, Nanasi. Hörrni, om ni någon gång möter Melke, skjut bara högt. Det blir mål direkt. Hur många tittar har vi? 500 stockholmar. Folk hookar. Vad ska vi säga? Vänt till nästa låt, den är till dig. Vad är nästa låt då? Det kommer en minut kanske. Har du någon dricka till mig? Ska du ha vin? Italiensk? Nej, det är min. Bas är lite rädd för basiller. Spensk vino rosso di casa, el casa por favor. Han har spelat i Chievo Verona. Så han tror att han är italiensk och kan allt om viner. Prego. Här är inside med Felix. Tjena Robertson! Tjena Robertson! Vi lämnar tydligast om 2 timmar. Ja, om ni behöver något problem med nacken, då bara snacka med Alex. Till stadion. Tack! Ja, tydligen så var det här vanligt, det här vinet skulle vara bra enligt AC då som är från Italien, men det är för fan skit. Helvete alltså, jävla danskar. Jag sa precis att du var grym, AC.
Vill ni se berget? Han har suttit på samma plats hela kvällen och druckit öl. Han är inne på 10:e enheten. Vi är nu på insidan med Felix. Okej, tjena, jag inifrån med Felix. Det rullar på tungan, två FR. Men Jip, vilken enhet är du inne på? Är det 10:e ölen eller? Hur många har vi sänkt? Jag är lite osäker, men det har blivit rätt många. Jag är nöjd. Du är nöjd? Jag är nöjd. Fan vad fint alltså. Om du är nöjd och jag är nöjd, Jip. Så enkelt är det. Mannen Abu Bakari. Jag ska hitta honom till dig som vill ha honom. Vänta. Hey, har någon sett Malik? Han är hemma. Är han hemma? Kom on, Jamie! Kom on, Jamie! We are the champions, my friend. We keep on fighting today. It's like a build up. Marco Bratte, vart är du gubben? We build it up again. Hey, vart är Sören? Va? Till mig eller gubben? Helvete. Fan gubben. Mark. You know, if you would have had the GPS on me today, yeah, would have been new record, bro. Come on. Yeah, probably 15k. Top. Yeah, I mean, yeah. High speed running, new record. We're talking bonus bro, points. The fantasy football has been so bad this weekend. Fucking Salah, there's only one assist. Can we just check? Official live. What Felix Paymo versus the fitness team. Points. 34 points. 34. Bro, get that shit down. Competitive. Oh my god! Se yo volo,
l'artigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. E seppellire la sua montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Seppellire la sua montagna. Sotto l'ombra di un bel fiore, tutte le genti che passeranno. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E i genti che passeranno ti diranno del bel fiore. E quel bel fiore del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Questo è il genere del partigiano, quello che la libertà. Questo è il genere del partigiano, morto per la libertà. Questo è il genere del partigiano, morto per la libertà. Jag vet inte vart Bonke är, ni som undrar över Bonke. Jag svär, vet inte vart Bonke är, annars jag hade hittat honom, oroa er inte. Vem vill ni jag ska hitta? AC! Okej, tack för idag!